Uppgift 11. Visa att ekvationen x upphöjt till 2 minus 6 x plus 90 är lika med 0. Här är en lösning. X sub 1 är lika med 3 minus 9 i komplex tal då, om man säger så. Det finns två sätt att ni kan göra. Vad ni kan göra är lösa ekvationen själv. Och sen, eller den andra är ni sätta in värde av x så att vänster led är lika med höger led. Så, då kan vi göra så här. Har vi 3 minus 9 i kvadrat minus 6 multiplicerar med 3 minus 9 i lika med 90, därmed 90 är lika med 0. Det är en fråga. Så har vi kvadreringsregeln. Så har vi 9 minus 2 multiplicerar med 27 i addera med 81 i upphöjt till 2 minus. Där vi i parentes så. Jag ska bara ta en annan penna igen. Jag får inte det. Vad har vi nu? 18 adderar med 54 i plus 90. Hej. Förlåt, någon ringde. Okej, nu har vi 9 här nu. Det är fortfarande frågetecken. 27 multiplicerar med 2 är 54. I adderar med 81. I upphöjt till 2, som ni har lärt er. I upphöjt till 2 är lika med negativ 1. Så har vi negativ 1 där nu. Subtraherar med 18. Därför jag har negativ före. Den här negativ påverkar allting som inuti där. Subtraherar med 54 i. Addera med 90 är lika med 0. Som ni ser nu, den här blir 0. Och sen har vi 81 plus 9. Vad blir det? 81, negativ 81, addera med 90, så har vi 9 minus 18. Så har vi den här nu, förenklar jag. Så får jag addera med 9, är det lika med 0. Och det är det, därför den och den och den tar varandra, det är 0. Eller som jag har sagt, ni kan använda PQ-formel för att lösa den här. Så har vi PQ-formel säger så här. X är lika med P. Negativ P. Vår P är negativ 6. Och Q är 90. Så använder jag den. Så negativ 6. Dividerar med 2. Adderar och subtraherar med negativ 6 dividerar med 2 i kvadrat minus 90. Så har vi 3. Det blir positiv då. Plus minus ruten ur. Så har vi 9 minus 90. Så har vi 3 plus minus ruten ur. Negativ 81. Så har vi negativ 1 plus minus. Jag kanske kan berätta här. Negativ 1 multiplicerar med 81. Så har vi 3 plus minus. Negativ 1 blir i upphöjt till 2. Multiplicerar med 81. Så har jag 3 plus minus.
80, det behöver vi inte ta rutten ur mer. 81 är 9. Och i upphöjt till 2 är i rutten ur raden. Som ni ser nu, så x av 1 är 3 minus 9 i. Den andra är x av 2 som är 3 plus 9 i. Så det finns två metoder.